Om du räknar ut den exakta ramen och delar axelvariationen med kvadratroten och långt och stort, så kommer det att betalas för att du har en indikator i en acceleration att göra studsen helt dynamiskt och ograniserad i en axelriktig mottagare. Några frågor?
Thank you.
Borås konståkningsklubb tackar för 2014 års ishockey.